det dags. Varmt välkomna till psykologiscenen. Här ska vi prata om kroppen och själen och allt runt omkring. Vi har en äkta psykolog bredvid oss, Jenny Jägerfeldt. Hej hej! Psykolog och sexolog. Och sen har vi redaktören för Svenska Dagbladets tidning för barn, SvD Junior, hej, som vi är mycket stolta över. Själv är redaktör för Idagsidan i den stora tidningen. Men det är väldigt kul att Stina och jag får sitta här med Jenny i mitten, eftersom vi båda jobbar med... Det känns väldigt tryggt och fint. Ja, det känns så tryggt och fint rum. Och jag ska hålla mig kort med vad Jenny gör i den stora tidningen för vuxna. Men ni som vill följa Jenny och som inte har tidningen till vardags kan köpa den på torsdagarna. För då har hon en hel sida i tidningen för vuxna. Men nu lämnar vi de vuxna där hän. Barnen är på många sätt så mycket mer spännande. Och ni har tillsammans sett till att den här boken Fråga Jenny har kommit. Men vi börjar berätta lite mer, Jenny. Vem är du? Du är författare, du är psykolog, du skriver i tidning. Ja. Nej, men precis. Jag har alltid velat bli författare, så det var liksom det som var mitt life goal som liten. När jag var så här 6-7 år, så när jag kom på att oj, kan man jobba med det här som jag tycker är så underbart, böcker alltså. Är det någon som har skrivit de där böckerna? Så då började jag liksom så här tänka att det kanske skulle vara en framkomlig väg. Men sen blev jag ganska, för att dra min livshistoria jättekort, så blev jag, dels kom jag inte in på Journalisthögskolan. Jag tänkte vara en väg in till skrivandet, för att jag misslyckades på allmänbildningsprovet. Jag erkänner detta. Jag hade varit utomlands mycket. Jag hade missat allt om Hallandsås och allt vad det var. Så kom jag in på psykologlinjen istället. Och så tänkte jag, så märkte jag att så här, shit, det här var ju så intressant. Och sen jag blev färdig, har jag försökt liksom kombinera de här grejerna. Så jag jobbar lite som psykolog och skriver ganska mycket. Både liksom romaner, och när jag skriver också psykologiskt. Eller när jag skriver i tidningar, så blir det också, det handlar om psykologämnen helt enkelt. Eller psykologirelaterade ämnen eller sådär. Mm. Och det här med att det kommer två böcker av Jenny Jägerfeldt samma höst, det är liksom, det är ganska ofta så. Ja, men nu har det blivit bild lite, i alla fall. Lite mer. Det är Fråga Jenny som är svar i SvD Junior, och sen så har du Mitt storslagna liv. Ja, just det. Och vad är det? Det är en bok för 9-12. Jag skrev ju Comedy Queen som kom förra året, och det här är för samma kategori barn, eller liksom ungefär 9-12. Som handlar ganska mycket om popularitet och utanförskap. Och det är faktiskt, alltså en av de vanligaste frågorna just till SvD Junior är frågan om vänskap och om att, så här, om att inte känna sig delaktig och att inte få vara med. Och det är en av de sakerna som jag tror barn brottas allra mest med. Eller att plötsligt ha bästisen börjat leka med någon annan. Eller ja, någon är kanske 13 år och vill liksom gå på fest, och den andra vill fortfarande leka med käpphästar. Eller, alltså det är mycket som man jobbar med i den åldern, för vänner är så himla viktigt. Och det är så många som känner sig utanför. Så att, Och det kan jag väl haka på och säga. Det är ju faktiskt bland de vanligaste teman även för vuxna. Mm. Många som har svårt att behålla vänner och så vidare. Ja. Ja. Så att det är något vi kämpar med hela livet, tror jag. Stina, vem är du? Vad gör du på jobbet? Ja, jag är chefredaktör på SvD Junior, som är Sveriges enda nyhetstidning för barn. Och vi jobbar ju med att förklara det som händer i Sverige och världen på ett sätt som är lättare att förstå och ta till sig. Och alltid från barnens perspektiv. Det är liksom inte förenklade vuxennyheter som man bara skriver på ett lättare språk, utan vi försöker alltid hitta vad som är angeläget för barnen. Och vad är nyheter för dem? Och att ha en frågespalt är ju självklart. Och vi är så himla glada att vi fick dig som svarar på frågor i SvD Junior, för du är ju verkligen helt rätt, och sen har du liksom blivit den här stora barnboksförfattarstjärnan under tiden som vi har jobbat med tidningen. Vi firar faktiskt 4 år idag. Vi har kom ut med vårt första nummer på bokmässan här för 4 år sedan. Och det är fantastiskt roligt att jobba med barnen, just för att vi har den här kontakten hela tiden. Mm. Via frågorna, inte igen, via barnen som är med. Vi intervjuar ju många barn, men när vi intervjuar vuxna så har vi juniorreportrar som ställer frågorna. Så att vi jobbar ju hela tiden utifrån barnens frågeställningar och barnens tankar. Och det är ju liksom precis så som
du också jobbar, och det här med att inga frågor, precis som det vi hörde på scenen här innan när Stina Wersén satt här, att barn kan, de klarar av att allt, men man måste ta det på ett sätt som de kan ta till sig. Mm. Och det är precis som jag tänker att vi också jobbar med, liksom, med frågeställningar och sådär. Vad klarar barn av att ta emot av svåra ämnen? Jo, de klarar det mesta, men man kanske inte måste gå in i alla detaljer. Man kanske inte måste ta hela tårtan. Man kanske måste ta en tårtbit här och en tårtbit där tills man bygger en hel bild. Och det är ju det som är liksom nyckeln, att förstå att man kan prata om riktigt svåra saker med barn. Eller de kan läsa. Men det är det som är så fantastiskt. Okej, nu är det ju inte alla barn förstås som har SVD Junior. Men den finns ju på biblioteket, den finns på många skolor och sådär också. Men de frågor man får är allt från så här: jag har klimatångest, vad ska jag göra? Min mamma fattar inte att hon måste sluta flyga, till så här: ja, men jag vill jättegärna ha ett husdjur och nu har jag fångat en egen skogsmus. Men nu har den ätit sig ur sin kartong och nu är mina mammor jättearga. Ja. Och nu kommer den att kanske fastna i en råttfälla som de har. Eller till så här: jag vill spara min snögubbe. Ja. Ett barn som hade gjort en stor snögubbe och lagt i frysen i källaren liksom. Nu säger pappa att vi måste ta ut snögubben för han säger att vi måste ha mat där. Men då kommer ju snögubben att dö. Vad ska jag göra? Eller en av mina favoriter med barnet som skriver in till oss. Det kom in, tror jag det var typ en fredagkväll så här. En kille som skriver och frågar så här: hjälp, jag står inte ut. Mina föräldrar lyssnar bara på Kent. Vad ska jag göra? Ja. Är det så underbart? Och sen att man då kan så här, jag menar den här snögubbefrågan till exempel. Alltså att man kan göra någonting så här existentiellt av det. Att man kan göra någonting så här, ja men okej, jag förstår att du vill spara den här. Det här är någonting som du har investerat känslor i. Men då är det så att en frys främsta liksom användningsområde trots allt är att förvara mat. Så här. Men om du tar ut den här snögubben då, så kanske den kan bli en del i ett kretslopp som kan ge blommor vatten och så kan liksom få livet att fortsätta. Att man kan göra det till någonting som blir så här intressant med någon existentiell synvinkel på något vis. Och det som du gör ju alltid i dina svar, det är ju att du alltid ger väldigt mycket hopp. Och det är ju så här, det är så fint, för man känner alltid när man läser att du alltid lägger handen på den liksom frågeställarens rygg och inger hopp och liksom förtröstan. Men det är också lite det som vi tar med oss när vi jobbar i hur vi jobbar med journalistik för barn. Det är också att mitt i det svåra, om man ska skriva om till exempel ett krig eller någonting som är riktigt en katastrof eller så, där barnen både i bild och text förstår att här mår folk dåligt, så kan man alltid hitta något litet ljus någonstans, någon liten strimma av ljus någonstans och få med det i texten. Så att man liksom kan lämna texten också och känna sig väl till mods inombords. Även om man har fått en inblick i något väldigt svårt, så kan man ändå känna att den här cancersjuka pojken som vi skrev om till exempel, som jag som vuxen förstår att han är väldigt, väldigt sjuk och döende. Men i texten så berättar han också om att han spelar Pokémon Go på sjukhusområdet med sin pappa. Och det blir precis det där lilla, lilla hoppet som ett barn kan ta till sig och tänka: men han har kul med sin pappa på sjukhusområdet. Och det, sånt tänker jag är väldigt viktigt när man jobbar med journalistik för barn. Absolut, och de har höga krav på er, vilket vi fick se när, under terrorattacken i Paris för några år sedan. Ja. SVD Junior var ny, ja. Många hade provat på den och tidningen kom dagen efter det hade hänt. Mm. Men papperstidningen var ju gjord långt innan. Vi kommer ut på tisdagar och vi skickar till tryck på fredagar, precis. Ja, just det. Och det hände måndag. Ja, på helgen typ. Ja, precis. Och det var många som var barn som var besvikna. Ja. Liksom, varför skriver inte min nyhetstidning om det här stora viktiga som har hänt i Paris? Tycker jag är lite fascinerande. Ja. Men när ni gjorde boken, hur tänkte ni med urvalet? Jag försökte liksom kategorisera, satt med förlaget då, och liksom, du har väl också med lite och tänkte kring det, men så här, vad finns det för olika kategorier? Ja, men vissa handlar ju om, så här, om pubertetsutveckling, och jag har pluggat jättemycket sexologi och så här, därför känner jag mig ändå att jag kan svara med de här kroppsfrågorna när det handlar om liksom pubertetsrelaterade grejer. Och så bara liksom utkristalliserades vissa ämnesområden som var liksom kanske, ja, men kärlek, vänskap, föräldrar eller familj. Gud, vad var det mer? Omvärlden, till exempel klimat eller oro för Trump eller vad det nu kan vara. Hälsa, oro och ångest. Ja, så här, olika. Så försökte vi liksom, men vissa frågor berör ju flera grejer, så det var lite svårt
och kategorisera, men vi hittar något listigt till sist. Ja, men det är en underbar bredd. Om man, det här är en favorit. Röd som en tomat. Det är väl många av oss som känner igen sig i det. Det här liksom, whoops, när ansiktet blir knallrött eller halsen är knallröd i fel ögonblick. Jag ska också säga att det är fantastiska illustrationer av Johanna Arpiainen, tror jag man uttalar hennes namn, som är jättefina, som blir så här, gör också en komisk touch till vissa allvarliga ämnen. Ja, och jag ska berätta en annan rolig detalj, för i boken har vi jättefina proffsillustrationer, men SvD Junior, vi är ju en tidning. Vi brukar säga att den är om barn, för barn, men också av barn, eftersom vi är juniorreporter. Men vi har också alla Jennys frågor illustreras av våra läsare, eller barn. Så att vi har allt ifrån streckgubbar till jätteavancerade teckningar som barn ritar. Och det är också, liksom, det är också ett kul sätt att visa barn att man kan vara med på alla fronter i den här tidningen. Här ligger snögubben för övrigt i sin frysbox. Jag har ingen musiksmak. Mm. Ja, det kan ju också vara någonting som vi, ganska många av oss, har funderat över. Men om man tänker så här kring identitet och alltså, vem är jag i kraft av mina kläder eller min musiksmak eller vad jag tycker och tänker, så här, så musiksmak under en period liksom, eller jag menar, nu också för den delen, är ju en del som så här, identifierar vem man är. Och just i det här fallet, på den här brevskrivaren, var det så att hans mamma var gammal syntare typ. Och hans brorsa lyssnar på hiphop, tror jag. Och någon i hans närhet gillar sig slager och där. Och han bara, jag har ju ingen musiksmak. Och sen visade sig när han berättade, så hade han ju visst en musiksmak. Det var bara det att den var lite liksom bredare och lite mer spretigare och sådär. Nej, men vi jämför oss ju hela tiden. Det är ju liksom, och sociala medier har ju gjort att vi jämför oss ännu mer. Och där blir det ju väldigt exponerat med allt ifrån kläder. Alltså även vissa så här, har det varit så att musiklistor och det man lyssnar på outas. Alltså att man liksom blir... Man på något sätt också ska bli mätt och vägd i vilka val man gör. Mm. Och det blir jättetydligt i sociala medier. Och det är verkligen frågor som man märker att barn undrar över. Just den här frågan, räcker jag till? Duger jag? Det är ju kanske en fråga som vi alla funderar över. Men det blir enormt tydligt i den tid vi lever i. Mm. Ett annat exempel som drar åt andra hållet är ju, måste jag berätta om min ADHD? Det är ju många som går och bär på den. Mm. Och är det svårt att svara på de här frågorna? Så vissa frågor är ju ganska svåra att svara på. Alltså, ibland kan det vara svårt att svara på om de är superspecifika. För man, så här, hur ska jag kunna komma in på alla olika detaljer av den här aspekten? Och ibland kan det vara svårt när de är så här jättekorta. Som nu precis i veckan fick jag en fråga som var så här, hur blir man modig? Mm. Så jäkla bra fråga. Mm. Så här, som sätter igång tankarna jättemycket hos mig. Så först bara, vad fan ska jag svara på det här? Men sen efter ett tag så går jag runt och så här, så börjar jag skriva lite. Och sen så bara, det här också, det här också. Och sen så sen är jag någon annanstans så bara, ja, det här borde jag lägga till. Och så det liksom går runt på det svaret ett tag. För att få alla aspekter som jag tänker är viktiga. Det var en jätterolig fråga. Mm. Och det är också som barn är. Att det är precis samma som när barn svarar på frågor. Som när de ställer frågor, att vissa barn är väldigt detaljerade och ger hela bilden, medan andra barn, de kanske bara svarar en jätteliten sak och resten ryms inom dem. För precis den här frågan, hur är jag modig, det är en otrolig kraft i frågan när man verkligen låter den landa. Först tänker man ju, precis som du säger, man vet nästan ingenting om runt vad är hennes eller hans situation i den här frågan. Men så när man tänker på den, så är det ju precis som vi sa, man vet liksom inte vad det gäller. Nej, gäller men, att man vet, inte våga. Men man vet att vi peppar barn hela tiden. Så här, var modig nu, gå fram, var modig, ta för det. Så här, men hur är man det? Jag vill också och sen, veta. Och sen, ja, men alltså, grejen är den så här, ja, men mod är väl jättebra. Alltså, men grejen är den att mod förutsätter ju att det är någonting som man är rädd för. Annars så är man inte modig. Och då måste man ju också ta upp det att det är inte modigt att hoppa från tian eller sitta på en scen om man inte är rädd för. Då är det bara så här everyday life. Det är ingen fara. Men sen också så här, vad ska man ha modet till? Jag menar, jag är till exempel ganska höjdrädd. Det ska vara jättemodigt för mig att gå upp i ett 400 meter högt torn. But why? Alltså det finns ingenting i mig som vill vara i det tornet. Om jag inte måste rädda mitt barn som är där uppe, ja, men då finns det ett behov för mig att gå upp där. Men vad ska man ha modet till? Det finns ingen idé att utsätta sig för massa saker och göra dem bara för att så här, man tror att man måste. Nej. Så att det är också så här, men är däremot vilja sova över oss till exempel en kompis men vågar inte det, ja, men då är det väl jättebra att öva på att vara modig när det gäller just den grejen. Men så att man ifrågasätter också så här,
but why liksom? Vad ska du göra med modet? Det, sociala medier och som vi pratar lite om är ju, dominerar ju barns liv. Snapchat utsätter dem ganska hårt till exempel. Har det kommit frågor om det? Men jag tycker man ska vara lite försiktig med att basha sociala medier faktiskt. Alltså, det är mycket med sociala medier som är ganska problematiskt. Men sociala medier är också en enorm tillgång för jättemånga barn liksom, som känner sig just kanske ensam eller utsatt. Eller också genom att söka här, gemenskap med andra. Liksom, du är den enda punkaren i Sorsele som jag brukar ta som exempel. Så bara, jag är den enda punkaren i Sorsele. Ingen förstår mig. Och så kan man hitta en annan punkare som bor i what do I know, liksom byn bredvid. Eller man är en transperson som bor i Hässleholm och känner ingen annan. Så kan man plötsligt hitta så här, wow, det finns en gemenskap här. Det finns ett forum, en grupp som jag kan gå med i. Så jag tror att jättemycket psykisk ohälsa som vi annars hade sett faktiskt inte existerar på grund av sociala medier. Sen bidrar sociala medier också till att så här, folk ja, men jämför sig med varandra, som du sa, om man mår sämre av det. Men då får man hjälpa barnen att säga, okej, men vad mår du bra av då? Och vad mår du inte bra Men vi får frågor, vi har fått frågor. Jag vet, bland annat fick vi en fråga från en tjej som kände att hon inte ville vara på sociala medier. Nej. Hon tyckte inte om det. Hon tyckte det var jobbigt att det var liksom kittet mellan kompisarna. Att alla andra bara pratar om det här och jag känner mig utanför. Men jag är inte sugen på att gå in i det här. Så det kommer jag ihåg var en frågeställning. Och det kommer också frågeställningar om just det här med likes och alltså ensamhet. Så att det absolut det finns där som en del av just de här umgängesgrejerna, hur man mår och sådär, men det är absolut, det finns ju absolut men det, två sidor. Men det är bara viktigt att ta med två sidor, för det absolut är så att det finns en likes liksom hysteri, och det, så är det, det är verkligen så, och bland vuxna också för den delen, men liksom, men det finns också massa fördelar med sociala medier. Här är en annan favorit. Det är ett stort problem. Får äta middag ensam. Hos andra sitter man och äter ihop. Hos oss är det ingen som bryr sig. Mina föräldrar är borta mycket. Det är säkert ett väldigt, väldigt vanligt problem för många barn idag. Jag gissar att många tycker att det är en härlig tröst med den här sidan. Jag tänker ju liksom hela tiden som redaktör att svaren ju inte bara är svar till den som ställer frågan, utan svaren är ju också över tid ett stöd för många. Det är ju liksom min tanke när jag också tänker liksom vad behöver den här sidan och liksom frågorna som kommer in, att en del är av väldigt samma karaktär, och även om det är en behjärtansvärd fråga, så kan man inte ha 10 frågor på raken om att killen eller tjejen man är kär i inte är kär tillbaka, eller att man känner sig utanför i klassen. De frågorna tar vi ju alltid in, frågorna kommer ju alltid in, men man behöver ibland sprida ut dem just för att det ska bli liksom, att träffytan ska bli också så att vi liksom omfamnar många barn som har behov av dina svar. Men det är en sån typisk grej, man har just svarat på en fråga om olycklig kärlek, då kommer det, då känner så många, och jag är också olyckligt kär, och så får man jättemånga frågor. Det är väldigt så här rimligt, men det går ju inte, det blir inte riktigt, blir det bara en spalt om det liksom. Nej, precis. Ja, men det är verkligen ett litet uppslagsverk faktiskt i olika slags frågor, tycker jag. Det är en perfekt present om jag får göra lite reklam här för, vad skulle ni säga? 9-12? Om junior säger vi ju att tidningen är från det att man kan läsa upp till tidiga tonår, men vi vill egentligen inte sätta så mycket ramar kring den, därför att vi vet att det är så olika med läsmognad också. Vem man är, det kanske finns barn som är nyanlända som läser en mycket högre ålder, eller barn som kanske har läs- och skrivsvårigheter som vars läsmognad kommer senare. Så vi säger någonstans låg mellan i någon slags ramålder, och det är ju samma med den här boken. Sen är det klart att många av frågeställarna är ju i den åldern då man kanske börjar uttrycka sina funderingar mer. Och det kanske är när man lite närmare att man är i förpubertet, att man är någonstans mellan 10-13. Då kanske man är... Men frågorna liksom... är verkligen allt från, jag tror den yngsta som har skrivit in är väl 6 eller 7 år. Och upp till liksom 14-15. Så det är verkligen en jättebred grej. Och det kan ju vara relevant, en fråga om att äta middag själv, om man är...
9 eller om man är 14 kanske känns jätteensamt både och. Absolut, förstås. Och jag tror att alla barn, oavsett om man är yngre och även om frågeställningen kanske handlar om frågor som är när man är mer i mellanstadiet, så kan man absolut ha stor behållning om att läsa dem. För det känns som en stora syster eller som ett stöd eller liksom som en vän. Ja, jättefint. Har ni någonting som ni känner att det här måste jag också säga? Nej, men jag vill bara förmedla just det här att våga prata med barn om svåra saker. Det är ju liksom det som är nyckeln. Och nyckeln till vår journalistik och nyckeln till svaren på dina frågor. Det är ju liksom, det blir ju inte bättre av att man undviker ämnena. Det är mycket bättre att finnas där och vara där och sen hitta sättet man kommunicerar om dem. Det är ju liksom, och just för att informationen ändå susar runt där i den digitala världen för barn. De har den ju omkring sig hela tiden. Då är det mycket bättre att vi som liksom jobbar med de här frågorna tar ner dem och gör dem på ett sätt som blir lättare att ta till sig. Jag kan bara säga en sista grej. Bara en fråga som vi fick på tal om vad den heter. Fråga Jenny om kroppen, själen och allt runt omkring. Svaret på barn som frågade så här: vad är själen? Jag ändå så här, alltså jag har ju liksom sagt att jag typ kan svara på det, men bara, alltså det är lite snårigt att förklara. Men det står ju på boken, så att det är grejer som typ rör själen. Ja. Och både Stina och jag kan då säga, vill ni få svar från denna kloka kvinna i mitten, så går det bra att ställa en fråga via SVD Junior om ni är i rätt ålder. Och i vilken ålder som helst så kan man göra det i Svenska Dagbladet. Maila till psykologen@svd.se så kan ni få svar på alla möjliga livsfrågor. Kanske eller, om själen också, man vet inte. Eller till junior@svd.se. Ja. Och nu kommer jag signera, va? Tror jag. Eller? Nu ska du signera böcker där borta. Tusen tack för att ni kom. Tusen tack, Jenny och Stina. Tack. Tack.